jag börjat jobba. Det är liksom 3 mil härifrån mitt jobb ligger. Det ligger inte i Falkenberg. Så jag får köra ungefär, vad är det, 25 minuter tar det ungefär till jobbet. Så jag åker dit lite tidigare. Jag börjar om 4 timmar, men jag ska dit lite tidigare för att det känns lite dumt och vlogga på sin arbetstid. Jag är inte riktigt framme än, jag har en kilometer kvar, men jag tänkte att jag aldrig drönat en åker med kossa på. Där kommer min chef. Hallå chefen. Jag ska upp med drönaren här, tänkte jag. Jag har med den idag. Bästa chefen. Tja. Ta lite kort där på gården. Så jag är här lite tidigare som ni ser. Vilken bra anställd jag är, va? Har du bråttom eller? Nej. Ta en liten drone shot. Restaurangchefen, Sander, han får testa min drönare lite. Jag är framme på mitt jobb. Så här är liksom Ästa vingård, som är en cool arbetsplats alltså. Här mår man bra och jobba alltså. Riktigt... Okej, nu är jag inne på den nya delen av Ästa vingård. Alltså, kolla. Det är som att vara inne i ett slott alltså. Det är ascoolt. Producera sitt egna vin här. Den är från 2015. Där har de restaurang, vinprovningar, vinbar. Det är där de också gör sitt vin. Jag antar att man ska vara riktigt fet för att kunna väga upp den där. Sen ska jag låna en golfbil. Och så ska jag ner till spat. Innan jag går till spat så ska jag bara dricka lite kaffe. Och en biskut. Sådär, nu är vi på väg till spat nu. Som sagt, de har golfbilar också. Stugorna. Så här kan man ha femkamp. Fångarna på gården. Åka till spot. Ska jag bara visa er lite närmare på deras vingård. Får man köra en golfbil på vanliga vägar. Solaris vindruvor. Det är anpassat för svensk miljö. Så där fick ni se lite av vingården. Nu drar vi till spat. Det finns en fisk här. Ni såg innan när jag flög med drönaren. Det är en bastu där inne. Sen är under vattnet. Och ser fiskar. Kan ni tänka er det? Riktigt häftigt. Jag ska in och börja jobba strax. Och jag... Hoppas ni gillar det ni ser. Följ gärna, jättegärna min kanal. Tryck där på nere. Där.